Nu då ska vi höra med en nöjd ägare till Poblano. Det var ett stort leende när du klev in i vinnarcirkeln. Ja, absolut. Det är fantastiskt att få se en sån här finhäls. Så det var otroligt kul. Ja, men vilken avslutning. Och en sluttid på 15-2 också. Ja, det var 11,5 sista fem hörde jag. Eller Anders sa, det är jätteotroligt bra alltså. Hur mycket förhoppningar har ni haft på den här? Ja, men de har talat om från början då. Ludde sa ju till mig för ett år sedan att jag skulle köpa in mig på den här. Och då gjorde jag det och sen så kände jag att det här blir spännande. Och jag trodde inte att han skulle komma ut så här så pass tidigt. Men ja, de har en plan. Familjen Collini, och det är bara att åka med. Säger Ludde att man ska köpa in sig så gör man det. Ja, då gör man det. Om man får de orden av hövdingen själv, Ludde, då är det bara att göra så. Hur mycket häst är du, äger du i nuläget? Idag äger jag väl 5-6 travhästar och en galoppör faktiskt. Ja. Så det är lite roligt. Ja, det finns inte så mycket som är bättre än att vara hästägare då. Nej, jag tror inte det. Inte såna här dagar i alla fall. Så det är fantastiskt. Jag menar det. Stort grattis till det här. Tack så hemskt mycket. Tackar.